Let's do it, just change. Jag kan börja om från början, om igen. Om ensamheten som en enda vän. Om jag nu inte kan få dig, när ska känslan då ge med sig? Ska jag straffas just för den? Välkomna till min Youtubekanal som har blivit live. Längtar du efter någon förändring? What is your biggest change in life? Om man blir kär till exempel, oftast då så brukar ju människor helt plötsligt förändra sig. This is fucked up. I need to change. Som jag är ju nästan förändringsbenägenhetens egen Anders Tegnell. Min duva. Hej, stör jag? Vad gör du här? Jag tror faktiskt jag har en diagnos på dig. Jag säger nej, sambo. Sambo, du ska ju vara hemma nu. Sambo, jag känner bara stick och brinn. Du är ingen sicilian och jag vill ha en kille från Kalabrien. Jag vill dansa och vara galen, hej! Changes. Kolla, de kan ändra sig. Han spelar med en träslev. Skitbra. Allting som jag gillar verkar lite för sött och jag är lite för fett och jag är lite för farligt för mig. En människa som inte vill leva, det är nog det sorgligaste jag vet. Jag förstår dig nu. Ingen hörde vad du sa, hur du kämpade för att må bra, hur du släppte tanken fri. Ingen såg dig, ingen visste hur. Men kanske ser vi nu.